Böj på knät. Nu. Kan du det? Va? Det här benet ska vara rakt. Men du tar till det. Jag kommer ta någon ballan. Om du bara ser upp den så faller du på. Den är... Jag tar ett steg mot park. Är du med? Ja, kom här då. Undrar vad det betyder. Det där, att du inte får gå så här. You might hit your head in there. Jag vet inte vad man... Du...